second part of the series, Following Jesus. Det är andra lektionen som vi har i att följa Jesus. The lesson idea is, if others reject me, I will do what God has called me to do. Och lektionens titel är att om andra förkastar mig ska jag ändå göra det som Gud har kallat mig till att göra. And not stopped by rejection. Och inte stanna upp för att jag känner mig förkastad eller blir förkastad. Luke 4:18 through 19 is going to be our verse tonight. Lukas 4, 14-19 ska bli den versen som vi bygger vår bibelstudie på ikväll. Luke 4:18 and 19. Ja, Lukas kapitel 4, vers 18 och 19. The Spirit of the Lord is upon me, because he hath anointed me to preach the gospel to the poor. He hath sent me to heal the brokenhearted, to preach deliverance to the captives, and to recovering of sight to the blind, to set liberty them that are bruised, to preach to the acceptable year of the Lord. Herrens ande är över mig, för han har smort mig till att förkunna glädjens budskap för de fattiga. Han har sänt mig att utropa frihet för de fångna och syn för de blinda och ge de förtryckta frihet och förkunna ett nådens år från Herren. During the lesson tonight, the truth we will learn about God is this. Det genom den bibelstudie som vi har ikväll så kommer sanningen, och man kan säga att den röda tråden i den här bibelstudien var det som vi läste nu. God's anointing is not based on people's acceptance. Guds smörjelse baserat inte på om människor accepterar oss eller inte. And I have a story to open up this lesson, which is the lesson connection. Jag har en berättelse som kan kopplas ihop med den här bibellektionen. Following the end of World War II, I slutet av andra världskriget, as we all know, the German capital city of Berlin was divided into two cities. så vet vi att huvudstaden i Tyskland, Berlin, var delad i två delar. Of course, East and West Berlin. Östra och västra Berlin. And the division between the two portions of city soon came to be the symbol of two ideals. So? No, the division of the two portions of the city. Ja. It became a symbol. Ja, att det var delat blev som en symbol för situationen som var där. The East had the symbol of communism and atheism. Den östra delen symboliserade kommunism och ateism. The regiments of Eastern Europe and Russia. Som styrdes av den östra Europa och Ryssland. And this divide would remain for 3.5 decades. Och den här splittringen och delningen av staden skulle pågå i 3,5 sekel. On the western side of the wall, på västra sidan om den här muren, residents of the Western Berlin enjoyed a wide range of activities. Så var det som en stor aktivitet utav saker som hände, av handel och allt annat. Där var det fritt. Including the freedom to worship. Och det var också tillåtet att tillbe där. But on the eastern side, men på östra sidan, the atheist communist government, så var det ateistiska kommunistiska styret tightly controlled the daily lives of citizens. Och kontrollerade det dagliga livet på ett väldigt tufft och hårt sätt för de som bodde där. And rejecting the belief in God. Och totalt förkastade tron på Gud.
and restricting religious activities. Och förminskade och stramade åt den religiösa aktiviteten. So Ströp den. in 1965, År 1965 the East Germans communists commissioned the construction of a 1,200-foot tall broadcast tower. så var den stora sändningstornet som var jättehögt som byggdes av den kommunistiska styrda regeringen där, ateistiska. It was 1,207 foot tall. 1200 fot hög, det är ungefär en tredjedel av en meter, så det delar det i tre. And this would represent what they saw was their superiority. Och det var som en medial, ett stort högt torn som de ville visa att det här var deras överlägsenhet, en symbol för att de var herrar. And that their system and ideology was over the Western world. Att de ville visa att de var herrar över den västra världen. So this tower, which was known as Berliner Fürstenturm, Den här tornet som kallas för Berliner Finnerston, yeah, it means the Berlin television tower. det betyder berlinsk televisionstorn. It was finally completed in 1969. Den var till slut färdig år 1969. And there was a giant sphere that covered the top of it with 140 stainless steel panels. Och det var en otroligt överbyggnad som fanns längst upp av 142 olika stålpaneler eller plattor. And the intent of this was to celebrate the success of the Soviet Sputnik 1, the satellite. Sputnik, det var för att man ville fira liksom segern att ryssarna lyckats skicka upp en Sputnik. Which the East Germans saw as a demonstration of technology success. Så de östra berlinarna tyckte var liksom ett symbol för segern, teknologisk och uppfinningsrik seger. Because they thought their system was superior over the West. För de menar att det här, konklusionen av deras system var att de var överlägsna alla andra. But soon after the tower was completed, men snart efter det att det här tornet var färdigbyggt, the East German government discovered what they viewed as an embarrassing flaw. Så upptäckte det styret och regeringen i det östra Berlin någonting som var ett verkligt felsteg eller en skada eller en miss som de hade gjort. It was a failure in the structure's design. Det var ett misstag i hur man konstruerade det här tornet. Because when the sunlight reflected on these stainless steel spheres, för när solen reflekterades i de här stålfria plattorna som fanns där, it reflected the image of the cross. Så reflekterade avbilden och det blev ett kors. The communists had rejected the very idea of God. För kommunisterna hade förkastat totalt idén om Gud. Yet every time the ray of sun came and struck the tower, men varje gång som solens strålar gick emot det här tornets plattor, the enduring symbol of Christianity reflected across all of East Germany. Så såg alla i östra Tyskland symbolen för kristendomen, korset, som lyste över allting annat. Quickly recognizing the irony of the situation, med att snabbt förstå ironin i den här situationen, the residents of West Berlin began referring to this phenomenon as Pope's revenge. Så började de västtyskarna, de som var satt i västra Berlin, att liksom kommentera det här som påvens hämnd ungefär. Det här miraklet.
So in 1987, President Reagan had a speech. 1987 hade president Reagan, höll han ett tal. And it was a famous challenge to the Soviet leader, Mikhail Gorbachev. Och det var ett väldigt utmanande tal som ifrågasatte Gorbachevs hela styre. He wanted him to tear down the Berlin Wall. För att han ville att de skulle ta ner Berlinermuren. And he said, with paints and chemicals of every kind, med färg och kemikalier av alla sorter. You've tried to destroy the reflection of Christianity. Så försökte ni förstöra reflektionen, avbilden av kristendomen. But in all your efforts, it still shines. Men i alla era ansträngningar så lyste det igenom allt ändå. Throughout their city where they tried to keep them from God. I hela staden där de försökte avskärma människorna från Gud. And even today, when the sun strikes the sphere towers over all of Berlin. The light makes the sign of the cross. Och än idag när man kan se solen glittrar och återspeglas i de här stålfria plattorna så ser man fortfarande reflektionen och den kristna symbolen av korset. So throughout all of time, people have tried to discredit the power of the cross. Genom alla århundraden och årtionden så har olika människor i styre och andra dominanta försökt att eliminera korsets kraft och makt. And as our title says, that we are not stopped by rejection. Och så som titeln säger att vi stannar inte upp för att vi skulle bli förkastade. Just as Jesus went into the synagogue in Nazareth. På samma sätt som när Jesus gick in i synagogan i Nasaret. The Bible tells us that no prophet is accepted in his own country. Bibeln säger att ingen profet accepteras i sitt land. And Jesus had that rejection experience. Jesus fick också det här förkastelseerfarenheten, den upplevelsen. And sometimes we also have the same problem. Ibland får vi också det här problemet. That people become so familiar with us that they reject what we have to offer. Att de blir så bekanta med oss att de förkastar det som vi kan erbjuda dem. We must not become so familiar with the message that we miss doing God's will. Vi kan inte bli så, assimilerade eller uppslukade, övertagna budskapet att vi glömmer bort att göra Guds vilja. We have to not become desensitized to what God's will is. På det sättet att vi går omkring kanske med det som vi tänker att Gud vill och vad Gud ska göra, vad Gud ska vara. Så vi blir helt okänsliga för hans ledning. Sometimes just living a Christian life becomes more of a duty than a passion. För att ibland kan det kristna livet bli som någonting vi ska göra och borde göra än att vi är passionerade i det. The Apostle John warned the members of the church of Laodicea. Aposteln Johannes varnade de som var från Laodiceiska kyrkan. That they had become comfortable and did not realize that they were wretched and miserable and poor and blind and naked. Och han ville påminna dem att de var liksom så bekväma i att det gick så bra för dem på många sätt, också andligt i gåvor och så, och mirakel. Men han sa att er kärlek har svalnat, så ni är liksom ni som förtappade, ni som blinda, ni har inte den brinnande kärleken som en eld i er längre. But the Spirit challenged them. Men anden utmanade dem. Anoint thy eyes with eye salve. Smörj dina ögon med ögonsalva. That thou may seest. Så du kan se.
They needed to see themselves as God saw them, De behövde se sig själva så som Gud såg dem. which would then lead to repentance. Som då skulle leda till omvändelse, för de var varken kalla eller varma. The longer we walk with God, Ju längre vi vandrar med Gud, the more we must be on guard against the tendency to take God for granted. så måste vi vara väldigt känsliga för att inte bara ta Gud som en självklarhet som alltid är med oss och hjälper oss och bara finns där. Because when we take God for granted, we can miss out on the work he wants to do through us and in us. För då kan vi missa vad det är som verkligen pågår i våra liv. Den verksamhet han gör i oss, så att vi ska bära ännu mer frukt och nå ut till ännu fler människor. God has not only promises for us, but also promises for people that not are even yet in church. För Gud har inte bara gett oss löften. Han har också löften till de som en dag kommer komma till kyrkan, som vill bli frälsta. In the Bible, we know that Israel was God's chosen people. I Bibeln kan vi läsa att Israel var Guds utvalda folk, israeliterna. But God has always had a bigger plan than just his chosen people. Men Gud har alltid haft en större plan, en större bild, en bredare perspektiv än de utvalda israeliterna. On the day of Pentecost, Peter declared that God's promises were for all that were afar off. På pingstdagen så proklamerade Petrus att löftet var till alla, ända upp till Norden där vi bor. Över hela världen, till alla folk så fanns löftet. The problem is that a human flaw is we become prejudiced. Ja, men vi har en liten skada, kan man säga, att vi får förutfattade meningar om allting. Vi beslutar hur det ska gå till, hur det ska vara, vad Gud menade. Vi blir låsta i en position. And this was very prevalent in Jesus' days and throughout the Bible stories that we read, that they didn't realize that the Gentiles had a purpose. Ja, det kan vi läsa genom hela Bibelns berättelser, att det fanns inte där att man trodde att hedningarna, de som inte var judar, att Gud hade ett syfte med deras liv. That's why when Peter finally realized the truth, när Petrus till slut förstod sanningen, he declared in Acts 10:34 through 35 this. Så proklamerade han i Apostlagärningarna kapitel 10, vers 34, 36, var det 34 till 36? 34-35. 34-35. Of a truth, I perceive that God is no respecter of persons, but in every nation he that feareth him and worketh righteousness is accepted with him. Då började Petrus tala. Nu förstår jag verkligen att Gud inte gör skillnad på människor, utan tar emot den som fruktar honom och gör det som är rätt, vilket folk han än tillhör. Peter almost allowed his cultural and religious bias to keep him from participating in one of the most significant movements. Ja, man kan säga Petrus uppfostran i den kulturella situationen han var i den religiösa atmosfären, missade nästan det största som höll på att hända just då i världen. The first outpouring of the Holy Ghost. Nämligen när Gud för första gången utgjuter sin ande. On the Gentiles. På hedningarna, över hedningarna. And just like Peter, men precis som Petrus, we can't let limitations of our own thinking så kan vi inte låta begränsningar i vårt eget tänkande put a limit on God.
begränsa Gud. and the work he wants to do through us in our communities. Och det verksamhet och den aktivitet han vill göra genom oss i den kommunen vi bor i. Yes. If we put limitations on God, Om vi begränsar Gud he's going to bypass us and use somebody else that's willing. så kommer han gå förbi oss och använda någon annan som är villig. So I must choose to believe all of God's promises. Jag måste välja och göra ett riktigt val att tro på alla de löften Gud har gett. Not just the ones that fulfill my needs. Inte bara de som fullföljer mina behov och svarar på det jag ber om. Though many reject Jesus, Även om många förkastade Jesus he continued to do God's will. så fortsatte han att göra Guds vilja. Jesus' ministry was characterized by biblical teachings and miraculous confirmations. Ja, Jesus undervisning var ju faktiskt genomsyrad och genomstrålad utav undervisning. Och när han predikade ut ordet så var det mirakel och tecken som direkt följde på det. So how we respond to rejection is what makes the difference between success and failure in both life and ministry. Så hur vi svarar på förkastelse är det som avgör om vi kommer ha seger, succé, eller vi kommer vara som förlorare i våra liv, i vår tjänst. It's very hard thing to be rejected. För det är ganska sårande att vara förkastad. Because in our nature, we're all looking for love and acceptance. För i vår natur så söker vi alltid kärlek och acceptans. When you feel rejection, När du känner förkastelse it makes it a struggle to continue to do God's will. så kan det bli en kamp att fortsätta glatt att göra Guds vilja. That's why we have to let the Spirit control us. Därför måste vi låta Guds ande kontrollera oss och leda oss. And not our feelings of Och acceptance. inte hur vi känner just då. Because if Jesus, who was the most perfect person that ever lived, För om Jesus som var den mest perfekta person som någonsin har levat på jorden. if he was rejected and crucified, Om han var förkastad och korsfäst. don't think that you're not going to live a life without some rejection. Tro inte att du därför kommer leva ett liv utan någon förkastelse eller fördömelse. But instead, let God's will and his Spirit guide your life. Men låt istället hans vilja och hans ande framförallt leda dig och förmera dig i ditt liv. I really like this illustration story as a closing to this Bible study. Jag gillar den här illustrationen som en avslutningsberättelse på den här bibelstudien. It's a story about a horse trainer called Monty Roberts. Det är om en hästtränare som heter Monty Roberts. And it's the perfect illustration or response to doubt and rejection. Och det är en perfekt illustration på ett gensvar på tvivel och förkastelse. Because Monty's father was a very well-known horse trainer. För Montys pappa var en väldigt välkänd han hade hästdressyr, dresserade hästar. And he would travel from ranch to ranch, but never stay in one place for so long. Han brukade åka från ranch till ranch, men brukade aldrig stanna särskilt länge på något ställe. And the family struggled to meet ends, and the boy's future did not look very promising. Och familjen som han hade, de kämpade för att få ekonomin att gå ihop och framtiden såg inte så där jättelovande ut, tyckte de. So his education frequently got interrupted because they were moving all the time. Så hans utbildning och hans dressyr blev avbruten väldigt många gånger för att de var tvungna att flytta så mycket.
So when Monty was a high school senior, Så när Monty gick på högstadiet, the teacher asked him to write a paper about what he wanted to be when he was older. så ville läraren att han skulle skriva en uppsats om vad han ville bli som vuxen. The boy responded by writing a 7-page manuscript. Pojken svarade med att skriva ett 7-sidigt manuskript. That he described in detail the ranch he planned to own one day. Beskrev den ranch han ville ha en dag i sitt liv. And I lost my place here. I know it by heart, but I want to say it perfectly. So he submitted the paper. Alltså he gave the paper in. Han lämnade in pappret, manuskriptet. And he was surprised to discover when he got an F or he failed the assignment. Och han blev så, man kan säga förvånad när han hade fått ett F som betyg på den. Han hade misslyckats med den här uppgiften. When Monty asked why he received the failing grade, han frågade därför läraren varför han fick en så dåligt betyg. The teacher responded. Läraren svarade då. This dream is unrealistic for a boy in your situation. Den här drömmen är för overklig och orealistisk för en pojke i din situation. The teacher then suggested that he would resubmit another assignment with more realistic vision for his future. Läraren föreslog då att han skulle lämna in ytterligare ett manuskript, ytterligare en uppsats där han skulle skriva ner mer möjliga och det som skulle kunna bli verkligt i hans liv, som verkade mer realistiskt i relation till den situation han var i. So Monty took a few days to consider his response. Han tog några dagar Monty på sig att tänka ut hur han skulle svara på det här och hur han skulle skriva uppsatsen. Finally, he went back to the teacher and said this. Till slut gick han tillbaks till läraren och sa följande. You can keep your F. Du kan behålla ditt F. And I'll keep my dream. Och jag behåller min dröm. Today, he's highly successful rancher and horse trainer. Idag är han en verkligt, kan man säga, välsignad och framgångsrik ranchägare. An owner of a large ranch in California. Och har en stor ranch i Kalifornien som han äger. So I say all that to say this. Jag sa allt det här för att säga detta. Just because we face rejection, bara för att vi står ansikte mot ansikte med förkastelse, it doesn't mean we're not right. Så betyder inte det att vi inte är rätt eller har rätt. It doesn't mean that we're not having the truth. Det betyder inte heller att vi inte har sanningen. It means that we have to fight to keep the truth alive. Vi måste bara kämpa för att hålla sanningen levande. We can't accept what others think of us. Vi kan inte acceptera bara vad andra tycker och tänker om oss och ta in det. Because if we only accept what others are thinking of us, om vi bara accepterar vad andra tänker om oss, it's going to limit what we accomplish for the kingdom of God. Så kommer det att begränsa det som vi ska göra i Guds rike. But if we follow Jesus' example, men om vi följer Jesus exempel and keep doing what God has called us to do, och fortsätter att göra det som Gud har kallat oss till att göra, we will find there is no limit to what God can accomplish in and through you. Så kommer vi att finna att det finns ingen begränsning i vad Gud kan fullkomliga och göra genom dig och genom dig för andra och för ditt eget liv. And through studying this lesson, I had some personal thoughts.
När jag studerade den här lektionen så hade jag lite personliga tankar och reflektioner. that rejection should only push us to do better. Right. Förkastelse och fördömelse ska bara knuffa oss framåt till att göra ännu bättre. And limit what voices you're listening to. Och begränsa de röster, vilka röster du då lyssnar på i ditt liv. Because the only voice that really matters is Jesus Christ. För den enda röst som verkligen betyder någonting. And you will accomplish what you decide to do. Är Jesu röst. Och du kommer att fullkomliga, du kommer att lyckas med det som du har satt dig att du ska göra och utföra. God will see your determination to do his will, and he will help you. Gud kommer titta på din beslutsamhet och han kommer hjälpa dig att fullfölja det som ligger i ditt hjärta, som han genom bön och mellan oss och Gud har lagt i oss. Så kommer det bli ett bra resultat. Det kommer bli succé. Just like this story, Precis som den här berättelsen. I think this world can keep their F because they're failing anyhow. Den här världen kan behålla sina F. För de kommer inte att lyckas i alla fall. And I'll keep my Jesus. Och jag behåller min Jesus. Yes. Hallelujah. Halleluja. Why don't we just close in prayer? Varför avslutar vi inte det här med bön? And if there's things that you have felt like you have struggled to keep the faith about, Om det finns områden där du känner att du har haft svårt att ha tro för att det skulle kunna gå någon vart och komma någonstans. I want us to receive this as a word from God. Så vill jag att du ska ta emot det här som jag just har undervisat om som ett ord från Gud. Just keep going on. Fortsätt bara framåt. He will see us through Han kommer se att du klarar det här, att du får framgång in every situation. i varje situation. And if we are encountering rejection, Om vi får uppleva och har upplevt förkastelse, for his name's sake, then we're in the right place. vad sa det, för hans namns skull, Then we're in the right place. då vet vi att vi är på rätt plats. And God is on our side. I rätt position, för då är Gud på vår sida. But let's just once again say, God, give me strength Men låt oss än en gång säga, Gud, ge mig styrka to only need your acceptance. att bara sträva efter att få din acceptans och Halleluja. ditt bejakande Jesus, och ditt bekräftande, Jesus. have your way in our